chips som smakar hamburgare. Kan det vara något? Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Inga konstigheter, jag som är Figgen, och med mig, bredvid mig, har jag Thomas. Hej Thomas. Hallå. Hur är det då? Det är bra. Var du timid idag? Nej, det är bara att jag är väldigt sugen på chips och smaka hamburgare. Vi kan ju också säga, du har ju piffat till det här lite i studion. Ja, idag kör vi cyberpunk-tema. Hashtag är ju sponsrat. Och är inte sponsrad av någon det här avsnittet, så vill du sponsra oss så kan du bli medlem på kanalen. Nu ska jag äta chips. Och inte vilka chips som helst. Nej. De är både från Estrella och OLV. Oh. Ja, här diskriminerar väl ingen. Nej. Ja, men bjär i chips då? Ja, de diskriminerar. Det var faktiskt ingen som sa det. You never know. Det kan vara någon. Man vet aldrig. Jag går händelserna i förväg. Ja. Vi ska börja med kärnor från Estrella. Kärnor. Med smak av cheese och onion. Som är fantastiskt spröda. Och då är det alltså inte stjärnorna som är nyhet, utan det är smaken. Smaken, exakt. Ja, chips är inte heller en nyhet. Från nej. men vad har det här med hamburgare att göra? Det kommer, Thomas. Okej. Men lökost är ju hamburgerligt. Det är sant. Ja, det är sant. Lite småburgerligt, så att säga. Ja. Men de här är ju kända för att de smälter i munnen. Ja, är de där? Ja, jag tror det. Estrellas kärnor är luftiga och härliga frasiga potatiskärnor som friteras och kryddats med naturliga råvaror. Kärnorna fullkomligt smälter i munnen och låter den underbara smaken av ost och lök landa mjukt på tungan. Mm. Vilken superkärna. Ja. Okej, ge mig en. Estrella rycker, here we go. Mm. Såg ut som det skulle explodera. Helt okej. Oj, vad det lökar till så här i studion, så att säga. No. Väldigt mycket så här grillchips smak eller lukt ja. Ja. Men det är väl typ bara lök på dem. Ja. Vad tror du då? Mm. Alltså, de smälter ju liksom inte i munnen. Nej. Mm. De smälter ingens hjärta heller. Nej. Mm. Alltså 5 av 10 så att säga. Varken bra eller dåligt, så trycker vi in och äter mer och mer och mer. Jo, vad är det man brukar säga? De har ju en viss... Jag tar en till faktor. Ja, exakt. De har en... Ta en till faktor, definitivt. Mm. Men... Kommer man köpa dem igen? Oklart. Jag tror... Till typ öl. Ja. Då är det bra. Ja. Ja, nu får vi testa nästa gång till öl. Ja. Funkar det till öl? Mm. Och så bara massa olika dumma saker. Ja. Och det här då. Ja. Det här är inte dumt. Det vill jag inte säga. Kanske sitter någon produktutvecklare från Estrella och kollar och börjar gråta för att vi säger att det är dumt. Låt dem gråta. Okej. Nummer 2. Det är också ost. Mm. Parmesan och havssalt. Också Estrella. De här är ju då från Göteborg, de här chipsen. Mm. De är ganska stora, så det är inga mikrochips. Krispgaranti ska det vara. Krispiga chips med en krämig god smak där både parmesan och cheddar kombinerat för en perfekt smakbalans. Och parmesan, i Sverige, det är ju lite sån här odefinierad fras. Alltså, vi använder den på ett lite fel slags sätt, tror jag. Ja, vet du, en grand bandana och bandana. Ja, men alltså, det är ju, i Sverige kan det vara vad fan som helst. Ja, men all hård ost från Italien, mer eller mindre. Ja, men lämna en kommentar, liksom, vad är den korrekta... Ja, jag skulle ju säga att parmesan är parmesan, liksom. Ja, men vad är parmesan? Ja, men det är ju den, vad heter den? Du menar att det är en slags typ? Ja. Okej. Okay. Det finns ju en ost som heter parmesan. Parmesan. Ja, du, ja. Reggio Emilia, jag vet inte. Men och sånt. Sen finns det ju, det beror på vilken region det är. Ja, men precis. Så om du köper, jag ska köpa parmesan. Ja, då köper man ju riktig parmesan. Ja, fast det kan ju vara vilken som helst av de här. Det kan ju vara den där grand pandan. Ja, fast då är det egentligen. Ja, fast... Jag förstår vad du menar. men jag förstår vad jag menar. Ja, men... Ja. Det här är också, allt blir också bättre när man är tillsammans. Jag tänker så här, sitta och bajsa ihop? Nej, allt blir faktiskt inte bättre. Nej. Just det, jag är snart 40 år gammal också. Tumma upp klippet. Mm. Ja. Mm. Jag skulle säga att den här smakar mer sån här
grannpandan. Päron. De har en liten eftersmak. Mm. Men havssaltet. Det lyser ju med sin frånvaro. Ja, ja. Det ska ju vara flakes på den nästan. Mm. Man ska vilja gnida in i såren på sin fiende. Ja. Stoppa chips i sår. Fy fan. Mm, det har vi en. Mm. Men... Mm. Mm. 7 av 10 säger jag på den här. Mm. Jag är bättre än den. Mm. Den smakade lite som min favorit smak Holiday. Mm. Det finns ju Holiday chips också, eller fanns det inte, men lite så här paprika mer. Alltså paprika, okay, lite rökigt så. Ja. Det håller jag med om. Köpa igen? Ja, kanske. Mm. Eller hittar det på en fest och trycka i med det. Ja, det är väl lite så. Svårt. Jag tittar mig på fest nu. Det var det vi hade från Estrella. Jaha. Har du tips om andra saker som vi ska testa bara rent allmänt så? Det behöver inte vara just chips. Lämna en kommentar. Här har vi cheese doddles. Mm. Onion fusion. Super cheese doodles, den största medlemmen i OLV cheese. Superstora ostbågar med cheese doodles, ost, rödlök, gräslök och vitlök. Helt omöjliga att motstå. Mm. Superbig, en till. Åh, herre jävlar du! De var inte snåla på vitlöken. Mjältbrand. Mjältbrand och gammal gubbe. Ja, men det... Ja. Alltså, jag vet inte om jag ska älska dem eller hata dem. Och så smaken är alltså rödlök, gräslök och vitlök. Mm. Massa lök. Och det känns ju. Speciellt vitlöken, tycker jag. Nej, vet du vad, Thomas? Det här får en tvåa. En förbannad tvåa får den. Okej, så vänta här nu. Så om du var på en fest, säg att du var på min fest. Ja. Och de här var i en skål. Ja. Så hade du tryckt i med dem ändå. Men det är ju bara för att det här, just på dina fester, saknar generellt omdöme. Ja, alltså, jag tycker ändå att... För det första tycker jag att den här formen inte är perfekt. Ja, okay. Jag gillar de här mindre, de här lite hårdare. Ja. Den konsistensen också tycker jag är bättre. Där har vi de här, de som är jätte hot flaming. De är typ bäst. Det kan vi trycka in på så liksom på en kvart. Mm. Skulle du köpa det här? Rent spontant så. Du får väl se om du blir bjuden på fest någon gång igen. Oj, oj, oj. Okej, nu har vi kommit snart till där titeln säger. Mm. Så att det inte blir clickbait. Exakt. Men här har vi då OLV med smak av grilled glazed ribs. Mm. Grovläs jäfflade potatischips med gökig och kött smak av glazed ribs. Howdy what you got? Howdy vad gott? Alltså, koppen här kan ju dra åt helvete. Och vi börjar så. Ja, koppen såg jag. Men bilden är väldigt attraktiv skulle jag säga. Ja, det är ju grillade grönsaker mer. Och ribs där också. Vi gömmer oss bakom oss så att fokus inte går på dig. Jag vet inte om det går. Ja, jag är influencer. Jag hoppas att all fokus är på mig. Ja, men, vad tror du om det här då? Det här känns ju suspekt. Jag tror det kommer bara smaka röksmak. Jag läste ingredienserna innan. Mm. Ja, men lite sött också. Jag får öppna den. Vi ser om jag kan göra. Åh, vad starkt det var. Det var ingen effekt. Det skulle man ju lansera chips som har en liten så här puff-effekt när man öppnar dem. En liten tuta så säger du. Kommer ut massa kokain. Är det det du menar? Nej. Nej. Jag tänkte mer en ljudtuta. Jaha, okej, okej. Oj. Det luktar ju så här baconrök. Alltså fake bacon. Mm. Oj. Men lite smak. Mm. Men. Alltså jag ska berätta en sak. Som är fel med dagens chips. Ja. Här är så här, lite med smak av. Mm. Och sen, den här gröna. Ja. Och en jättestor utläggning om varför de här chipsen är miljövänliga. Ja. Skit i det, alltså det skapa goda chips bara. Alltså vad fan. Det här är lite gröna också, ska man äta dem? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Alltså, det var inte gott men det var inte heller äckligt. Det var suspekt var det liksom. Mm. Det här så här. Vi har gjort många sådana tester förut. Mm. Och många gånger så har vi varit hemma hos mig, eller på något sätt så har alla hamnat hemma hos mig. Mm. Och här är en sån här påse som kommer ligga kvar. Ja. Väldigt länge, men kanske så här mycket kvar. Ja. Men ingen kommer äta upp den sen. Det har ingen ta med faktor på sig.
Jag känner mig ganska nöjd med det jag tog. Framförallt nu när vi har öppnat fyra påsar. Mm. Då är det inte den här påsen man går tillbaka till. Nej, nej. Det är ju en nödpåse. Liksom. Ja. Krossa glaset eller chipsen. Liksom. En nödpåse som man spyr i. Och sen så tar man en tugga. Man ska återvinna. Nej, det här får en trea. Alltså, det, grejen är att jag gillar ostbågar, va? Mm. Och det där förstörde ostbågarna, den lökgrejen. Men det här var ju liksom inga bra chips. Jag ska prova ett till, och då tar jag bara ett och så lägger jag på tungan så här. Lite erotiskt då. Jag tycker inte det smakar, alltså det smakar nästan, det smakar någonting, men nu... Jag tänker på sån här baconsnacks typ, med lite lök på. Ja, fast väldigt lite bacon. Ja. Och väldigt lite rökighet för vad som är. Nej. Du behöver en soptunna, Thomas, det är tydligt att... Nu dissar saker riktigt. Nej, jag ändrar mitt betyg. 3 på cheese doodles och 2 på den. Okej. Mm. Tror jag mer rimligt. Ja. Nu kommer vi till det som alla har väntat på. Kan man göra ostbågar som inte är ostbågar utan chips som smakar hamburgare? Ja, det kan man nog. Ja, jo. Här har vi då super cheesy burger. Grov räfflad potatischips med smak av grillad cheeseburgare. Mm. Det låter jättekonstigt. Det låter gott. Men det känns ju som de har haft, vad heter det... typ personalfest i Amsterdam. Och sen så har de haft ett spånmöte där samtidigt på en coffee shop. Mm-hmm. Och det är så de kom på de här. Mm. Eller så hade de det personalmöte i Duved och så sprang de på och så kom han på den här, men sen kunde de inte komma på hur mycket han skulle få i lön, så då tog de bara bort hans tog de bara bort hans ansikte. Det får klippa bort. Varför då? Mm. Det var inte mycket till doft där, du. Typ sand. Sand? Mm. Strandchips, kanske? Ja, Tylösand. Ja, Tylösand. Det luktar Per Gessles. Ja. Jag tänker att det här kommer smaka typ paprika, men... Smakar inte mycket alls, du. Hur får de det här till att smaka till våra cheeseburger? Ingen aning. OLV, ni har lite att jobba på. Keep it simple! Men... Det är 2 saker jag ska smaka då. Mm. Ost och kött. Ja. Det smakar inte ens ost. Osten är ju jättelätt att få till. Mm. Ja du, Thomas. Mm. Vi testar ju saker som ni slipper. Nu har vi kanske räddat människors plånböcker eller någonting. Så du kan använda de pengarna jag räddar på en chipspåse och bli medlemmar. Det står till och med att det ska vara episkt. Nej. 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 Okej. Okay. Mm. Vad heter det? Andra chansen. Vilken skulle du helst ha till öl? Då tror jag kör stjärnorna. Som ölsnacks. Mm, okay. Rent generellt, den bästa tycker jag, det var den här. Ja. Det här är mitt val. Okej. Okay. Ta mig en svårare. Vilken skulle du helst ha till rött vin? Jag har nog inte haft det här till rött vin. Ja. På min nästa fest ska jag bara servera vin och chips. Får vi se. Men okej. Okay. Mm, kära tittare, det här var ju också ett avsnitt. Ni kanske undrar vad som hänt med de andra avsnitten, men vi har så jävla mycket att göra. Så att ibland så blir det så att vi hoppas att det blir ett avsnitt nästa helg. Och då tycker jag att ni ska kolla in. Och är ni rädda att ni missar avsnitt, glöm inte prenumerera. Jag försöker också slänga ut lite avsnitt på Discorden ibland också som vi har. Jag tror den är länkad i beskrivningen. Glöm inte bli medlem för att stötta oss. Vi ses i nästa avsnitt. Det här har ni lite medlemmar också som faktiskt stöttar oss. Så tack så jättemycket för att ni gör det. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej. Vad för fan. Nej, det var ju... fail. Det är riktigt dåliga.